Kära tittare, vi har tidigare under morgonen avslöjat en liten ledtråd till nästa Let's Dance-deltagare 2018. Ja, och det var en någon sorts grävmaskin eller något liknande. Vi fattar ingenting. Här är ledtråd nummer två. Herrskor av olika modegenre. Det ringar ju inte in befolkningen så mycket heller. Grävmaskin och skor. Vad är det till vänster där? Kanske kan vara en liten ledtråd. Ja, vi närmar oss. Personen i fråga kommer naturligtvis dyka upp här i Nyhetsmorgon senare idag. Vi vet vem det är.